Så vilka är Sveriges fem vanligaste vinterfåglar? På plats 5 hittar vi en mytomspunnen fågel som i berättelserna beskrivs som smart och tjuvaktig. I den nordiska mytologin var den dödsgudinnan Hels fågel. Där det inte finns människor finns det knappt skator. Så de hittar man ju ytterst sällan ute i skogen, utan det är kring gårdar och kring bebyggelse som de finns, och de drar nytta av oss människor. Hur klarar fåglar som stannar kvar att hålla värmen när det blir riktigt kallt på vintern? Ja, det är ju det som är tuffa biten för de minsta fåglarna. Om det blir riktigt kallt så är det ju så att de övernattar på samma ställe tillsammans i någon hålighet och håller sig varma. Fåglarnas fjädrar isolerar bra. Och hos många fågelarter växer ut ett extra lager med småfjädrar som hjälper mot kylan.